I den här genomgången ska vi gå igenom uppgift 2305. Då ska vi multiplicera in och förenkla. Och då är mitt tips att rita pilar hela tiden när du ska multiplicera in någonting för att minimera risken att göra fel. Jag som mattelärare gör det alltid, och det tycker jag att du som elev ska göra också. Och då börjar vi med att multiplicera in 4 i parentesen x plus 2. Då ritar vi första pilen och utför uträkningen 4 gånger x, det är 4x. Plus står det, så då ska det vara plus. Och sen den andra pilen, 4 gånger 2, det är 8. Och sen har vi plus 2 utanför som vi också ska ha. Det här kan vi förenkla lite. Vi kan ta 8 plus 2 och skriva det som 4x plus 10. Nästa, då ska vi multiplicera in 3an. Första pilen, 3 gånger 2x, det är 6x. Och sen 3 gånger en minus 5a, då får vi minus 15. Det här kan vi inte förenkla mer, för där har jag en variabel och här har jag en siffra eller tal. Nästa, 2 plus, multiplicera in, utveckla detta först. Första pilen, 2 gånger 5, 10. Minus står det, så då ska vi ha ett minus. Och 2 gånger x är 2x. Det här kan vi förenkla lite till. 2 plus 10 kan vi skriva som 12, minus 2x. Och slutligen 3 plus 4 gånger en parentes, 3x minus 5. Och sen har vi minus x. Vi börjar med att utveckla det som vi ska multiplicera in med i parentesen. Så 3 plus, rita pilen, 4 gånger 3x, det är 12x. Och 4 gånger minus 5 är minus 20. Och sen så får vi inte glömma att skriva minus x där också. Så när vi nu skriver ihop detta så kommer vi inte få 12x, utan vi får 11x. Och sen så har vi 3 minus 20. Tecknet innan hänger ihop. Så 3 minus 20 är minus 17.